jävla morgon. Sluta älskling. Jag glömde faktiskt kameran för att jag var och vaxade mina bryn på Fermano Stockholm precis. Och jag tog en jättesolig, härlig, kall som fan morgonpromenad. Och tänkte så här, men det kan jag börja vloggen med. Och sen bara, just det, kameran är inte med och jag har glömt att liksom vlogga. Så nu börjar vloggen, jag är hemma. Och jag tänkte göra lite frukost. Så välkommen till en ny jävla vlogg. Har du något att säga förresten? God jävla morgon. Nej men det har ju jag sagt precis. Du får ju komma på något eget. Har du sovit gott? Ja. Vet du, jag vaknade upp i natt av att du kom och skedade mig. Stämmer. Jättemysigt älskling, och pussade mig i nacken och sånt. Oj. Det får du jättegärna göra oftare. Ja, ni fattar. Men skitsamma, nu börjar vi med frukost. Alltså jag måste bara säga en grej. Jag sa precis till John när vi vaknade i morse. Jag bara, alltså älskling, det känns som att det är så lång tid kvar fram till att vi på sommar. Och vi båda var så här, fan det känns jättelänge. Och sen tänkte vi bara, oh my god, det är typ bara så här typ 15 veckor kvar tills vi har en bebis. Och då är det sommar. Har du förstått det? Har du förstått att från och med då kommer du vara pappa? För resten av ditt liv. Det där har du förstått. Alltså jag börjar nog förstå mer och mer än vad du gör för det. Alltså faktiskt. Men har du förstått det? Att du ska bli pappa? 100%. Är det så? 100%. Hur känns det? Det är bra. Känns det läskigt? Jag vill tacka min mamma, min pappa. Och du vill inte tacka mig eller? Mina systrar, jag skojar. Alltså vänta lite nu, jag får fan tappa det. Man bara vänta lite nu. Du börjar tacka dem. Det är jag som bär på vårt barn. Alltså jag håller på att tappa det lite för ofta. Du kommer jag ställa frågor till dig. Är du redo? Ja. Och var ärlig nu, okej? Vem av oss är den som fixar mest mys i den här relationen? Jag måste faktiskt säga Våga inte. Den av oss som fixar mest mys i relationen är ju utan tvekan. Ja. Utan tvekan. Jag? Du. Ja. Alltså utan tvekan. Ja, inte utan tvekan, jag överdrev men. Nej, John, det är verkligen så. Alltså jag skulle säga så här. John saknar en romantisk sida. Nej. Jo, det gör du faktiskt. Det är inte alls. För många av er som säger så här, gud John verkar bra på alla sätt. Man bara, han är fantastisk, du är otrolig älskling. Men det här romantiska, det är inte du. Nej, skulle inte jag säga. Det är aldrig så att John ringer mig och säger så här, älskling klockan 8 på fredag, var klar då. För då ska du och jag date night. Chilla. Så är det aldrig, utan det är alltid jag. Alltid jag, vill jag bara säga. Ja, men okej, då fortsätter vi. Vem vill ha mest sex i vår relation? Vi tror lika. Det är självfallet jag. Ja, okej då. John, jag kan säga så här. John är ju en ung liten hingst. Han vill ha sex varje dag och gärna 2 gånger om dagen, gärna morgon och kväll. En stor hingst. Vad sa du? Rättare själv, en ung stor hingst. Ja, en ung stor hingst, det var väldigt viktigt. Och jag är nog så här, jag har gärna sex typ. Vad är jag till bästling? 5 dagar i veckan. Ja. Nästa varje dag. Nu ska jag bara köra igång smoothie. Det är många som frågar nu när jag har lagt upp min smoothie. Bara, har du smoothie? Och jag har gjort den här några gånger nu. Det är hemligt. Den är så enkel. Det är vaniljkvarg, mjölk och frysta råd. Jag måste bara säga en grej. Det här är så typiskt John. Han går in i ett möte och så sitter han och skriker. Hela lägenheten låter så jag kan typ inte vlogga. Så vloggen kanske tar slut nu. Bara så att ni är med på det. Måste jag på väg till Gbg? Ja, ni fattar. Vi sätter på musik här och gör ordning min frukost.
älskar vårt hem just nu. Alltså jag gör verkligen det. Det känns helt fantastiskt. Att så här, bara från att jag åkte till Maldiverna till att jag kom hem nu. Så börjar det liksom komma in solljus i lägenheten igen. Alltså det är helt fantastiskt. Alltså nu när jag bara ligger här i vardagsrummet. Nu har inte ni fått en house tour än. Den kommer, tro mig. Men det är fortfarande inte helt klart än. Alltså köket är ju alltifrån klart. Jag har ju fortfarande inte hittat en sten jag gillar. Och stenen kommer ju liksom göra hela köket. För jag har ju valt extremt enkla luckor liksom. Och jag har målat in liksom köksluckorna i väggfärgen. Så det är därför att jag vill hitta en sten. Jag vill inte hitta en sten som är så mycket egentligen. Utan en väldigt enkel sten. Men ändå att stenen är konstverket i rummet liksom. Så det är den jag väntar på där. Vi har inte fått duschväggen till badrummet. Sådana saker. Så det är bara sånt vi måste få klart innan jag vill göra house touren. För jag vill göra den alltid klart liksom. Men jag hoppas snart. Men vart var jag? Jo, alltså jag har bara känt att det har varit mörkt liksom. Det har det väl varit i alla lägenheten. Det är ju så i Sverige liksom, de här månaderna. Men du vet, nu börjar jag äntligen känna att så här, vart jag än kollar så är det solljus. Och jag älskar just min lägenhet för att det är solljus i hela lägenheten. Jag har inga mörka ytor. Vardagsrummet och köket är liksom morgonsol och det är liksom sol, ja men typ hela dagen typ. Balkongen har jag sol från att solen går upp till att solen går bort från huset typ vid 5. Alltså det är helt fantastiskt. Jag kommer ju verkligen sola och sitta och dricka morgonkaffe där hela våren liksom. Och sen andra sidan liksom av lägenheten, alltså gästrummet, ja, min walk-in closet, bebisens rum så småningom. Och sen vårt sovrum, det är liksom mer eftermiddag kvällssol. Så att det var därför jag föll för den här lägenheten. För att alla rum har direkt solljus. Och jag är så känslig för det. För att jag älskar ljusa lägenheter och jag hatar mörka lägenheter. Så för mig var det jätteviktigt. Och just också eftersom jag är näst högst upp i huset så kommer jag ju också väldigt högt. Så jag har ingen insyn på den sidan överhuvudtaget. Så det är väldigt ljust där hela dagarna. Även fast det bara är eftermiddag och kvällssol så är det ljust i de rummen hela dagarna. Vilket är jättenice. Bara det här att det kommer in liksom sol liksom på väggarna nu, i gardinerna. Nej men alltså jag blir helt lycklig, jag blir helt pirrig. Alltså jag hade en dag igår där jag bara kände så här, gud jag vill inte lämna mitt hem. Jag älskar mitt hem. Älskar det. Och det är många som frågar så här, vad har ni för väggfärg? Och jag valde ju alltså sommarsnö i hela lägenheten. Så vi har samma färg i alla rum. Dock vill jag bara säga det att sommarsnö, det har jag verkligen lärt mig. Att det här gäller ju alla färger. Men framförallt för mig då sommarsnö. Den kan upplevas så olika i alla rum. Jag älskar hur den är i vårt sovrum. Jag hade kunnat välja silke från Jotun. Som är ett snäpp en annan nyans i alla fall. Just för att den kan upplevas på ett annat sätt här. Jag kan typ tycka att den drar lite åt grönt ibland. Men jag har inte ångrat mig. Jag tycker att det är en väldigt neutral och fin färg liksom. Men kolla silke också. För den har jag hört ska vara jättefin. Och den provmålade ju jag. Och den är jättefin. Men den är typ likadan. Men ja. Men det var i alla fall det. Nu ska jag fortsätta kolla. Jag sitter och kollar på den här svenska serien Lyckoviken. Jag tycker typ att den är skitdålig egentligen. Men nu har jag bara fastnat för den. Och det är så enkel tv ni vet. Man bara kan sätta på och bara så här sitta och glo utan att behöva tänka. Det är skitnice. Men har ni några tips på serier får ni jättegärna säga till. Och tipsa gärna också om svenska serier. För jag älskar det. Jag bara sitta och glo på svenska serier. Trevliga som allt ifrån du vet så här, mysiga trevliga till thrillers. Eller ja, ni fattar. John hatar svenska filmer och svenska serier. Så det här är ju när jag har egen tid som jag kan ligga och titta på dem. Sen har vi bestämt att vi ska börja kolla på White Lotus. Eller vad den heter. Den måste vi börja se. Men har ni några tips, kommentera det. För jag vill jättegärna ha lite mysiga, trevliga serier att kolla på. Nu ska jag äta upp så vi hörs om en stund. Så nu har John fått för sig att vi ska till stan. För han behöver kläder för mötet till slut. Så jag tänker att jag ska bara sminka på mig själv lite. Så att jag ser lite levande ut. Ja men precis. Och sen går vi mot stan helt enkelt. Vi kanske ska gå in och kolla lite barnkläder. Eller vagn. Eller vänta lite nästa gång. Ja, vi får se helt enkelt. Nu måste jag sminka mig lite fort för han hetsar på mig där ute. Så jag ska bara sminka mig och sen gå mot stan. Ja, nu har jag sminkat mig om du ville gå en liten sväng på stan. Men du har liksom satt på en serie här nu. Har du sett dem? Nej. Då så. Ja. Då gör jag det. Chop. Vad ska jag på mig? Jag kan bara sätta på mig leggings eller något eller? Kläder. Ja, jo tack. Jag ska inte gå naken. Jag ska inte vika ut mig än. Älskling. Så dåligt går inte businessen. Svarta leggings. Gravid leggingsen. Ja, jag kan faktiskt tipsa er om dem. Det var faktiskt flera av er som frågade nu när jag hade dem i vloggar och sånt. Vart har du köpt dina gravid leggings? Och de som jag har nu, det är de här. De är liksom ribbade. De är faktiskt från Runnish. De är skitbekväma. Jättebekväma. Så vill ni ha ett par gravid leggings så
skaffa er de här. För de här, alltså de sitter på plats och de är skitsköna att ha på sig. Och Så det var jättenice. Ja, de värmer magen. Det tycker jag är viktigt. Men nu som sagt, jag ska bara klä på mig och sen ger vi alltså ut oss på stan. Jag har 2 stopp jag vill göra på stan. För vi egentligen ska gå på stan för att John ska då hitta kläder. Han kommer inte köpa någonting, jag vet det. Men jag vet ju det, men du säger ju alltid det bara, jag vill gå på stan och köpa lite kläder. När shoppar du kläder egentligen, älskling? Du behöver, men du shoppar ju aldrig. Vi kan gå en liten sväng till Sara. Det är för du har mig fucked up. Vilka är fucked up? Du har mig fucked up. Jaså? Ja. Vadå då? Gotta put out my business, köpa inte kläder. Nu måste jag köpa kläder. Nu, John kommer fan skuldsätta sig nu för att nu ska han bara bevisa. Det här är dig ett nötskal, älskling. Du är så envis. Att nu är det så här, nu kommer jag bara shoppa bara för att visa att jag shoppar. Nej, så är John. Jag ska köpa det, jag behöver. Ja, du köper det du vill, älskling. Du behöver inte köpa någonting. Du är bara gullig. Men hur som helst, jag har 2 stopp jag vill göra. Vet du vad det är? Rum 21. Ja, jag har redan sagt det. Och någon barnaffär. Ja, men vänta då. Rum 21 för att jag vill kolla lampa. För vi har ju fortfarande inte några lampor i hallen här. Så jag vill ju ha en lampa där man kommer in i hallen. Och sen liksom hela gången här, samma lampa. Vi har inte hittat någon som vi gillar än. Så jag tänkte vi kan gå in där och kolla. Och sen vill jag också gå till Bonti. För jag tänker att i nästa vlogg kanske, eller nästa. Snart i alla fall kan vi gå och kolla barnvagnar. Men då tror jag vi behöver mer tid faktiskt. Så det kan vi ta i en vlogg nästa gång. Men jag vill ändå gå till Bonti för jag vill kolla lite andra saker som folk bara har velat att vi ska kolla på. Om inte Bonti, typ i alla fall Sara. Jag vill kolla lite barnkläder och sånt. Lite här mysiga grejer, älskling, du och jag. Som ett litet team. Vad säger du om det? Absolut. Familj, du vet, älskling. Familj. Det är självklart. Okej. Jo, sen vill jag göra ett 3:e stopp faktiskt. Plötsligt använder den här stan-grejen om mig. Har du hört det? Det handlar inte om det. Sluta. Mina damer och herrar. Nej men lyssna. Välkomna till Klarko. Nej men lyssna här. Jag vill gå till Elgiganten för att vi behöver köpa en ram till tvn i trä som vi har pratat om. Hur som helst, det är 3 stopp jag vill göra. Sen är jag all yours. Fattar du? Nu byter jag om, sen går vi. Ja. Så nu börjar jag känna mig klar. Nu tog jag bara en smutsig liten hoodie. Älskar de här. Och sen leggingsen från Rönnish, ett vitt linne och en liten väska. Och sen är jag good to go. Nu går vi, älskling. Efter mycket om och men så är vi nu på väg mot stan. Det tar alltid lite extra tid när man ska gå med Johnny Boy. Med det här vädret. Vi hade ett fantastiskt väder när vi åt frukost. Och nu har det liksom börjat snöa när vi väl skulle gå på stan och ha det lite mysigt. Men först kan vi inte börja med Elgiganten. För där ska vi alltså kolla framen till tvn. För jag vill ju gärna ha en frame i trä. Så vi börjar där. Första stopp. Och kolla vad lägligt, älskling. Rum 21 tror jag ligger. Ja men där. Hoppa. Vad sa du? Då går vi till rum 21 efter. Eh, 65. Och vi vill ha den i trä. Den mörk. Ja, det är den vi vill ha. Om den finns nu i... Ja, hon visar den här. Men du borde... För visst är det bara till framen det går att ha en ram? Okej. Det är inte ett sovrum. Men gud, ska vi gå med den här på dagen? Men du, kan man få betala den och lämna den här lite? Ja, vi gör det då. Då köper vi den nu. Ja. Vi ska bara gå runt i stan lite. Ja, men Men gud vad perfekt. Slipper vi gå och bära på den, tänker jag. Så, då var den köpt. Det gick jävligt smidigt. Smidigt och bra. Ja, smidigt och bra. Nu går vi till rum 21 då. Sen lovar jag, sen får du bestämma en affär emellan barnbutiken och din. Ja. Jag lovar. Älskling, jag tänkte faktiskt fixa lite mysmiddag till oss ikväll. Är det sant? Ja, sån är jag, vet du. Så mysigt. Alltså jag bara levererar efter levererar. Mer och mer sånt känner jag. Måste hämta blommor hem lite oftare. Ja, verkligen. Just det glömde jag faktiskt visa. Efter frukosten gick John iväg och sen kom han tillbaka och hade köpt rosor till mig. Gud, hur kunde jag missa det här i vloggen? Nu går vi in till rum 21. Den där kan ju Lillan på i sitt rum. Toppen, fy fan. Vi kommer in här och jag hittar vårt sidbord. Och jag blev kär i den här lampan, älskling. Den här kristallgrejen här. Den. Du tycker inte om den? Vill du ha en sån? Ja. Jag ska gå och köpa en massa glödlampor.
Jaha, du ska göra en egen till mig. 100%. Den var ju jättefin älskling. Superlim, lite ståltråd. Ja. Nej. Jo. Nej, den här var ju faktiskt jättefin. Jag gillar den här jättemycket faktiskt. Han ser även en gul. Ursäkta? Hej. Vad är priset på den här lampan? Ja. Om man scannar där så kan Ah, okej. jag kan kolla upp. Nej men alltså jag gör det här då. Det var high-tech att man ska googla upp priset. 4 lax. 4 och 6. För 1000 vi får en sån. Hemmagjord. Hemmagjord av dig. Oh my god, jag hittade ett så snyggt soffbord. Älskling, ja, ärligt talat, nu håller du med mig va? Tyckte du det? Kolla. Men gud, det ser inte fint ut i kameran. Det ser ut som 2 tegelstenar. Men alltså det här var ju jättecoolt och snyggt älskling. Nej, jag älskar det. Jag har sagt till dig. Jag går till skogen, hämtar 2 stenar. Vad säger du nu? Gå till skogen, hämta 2 stenar, en glasskiva. Bam! Bord. Fixat. Billigt och bra. Alltså den här vloggen kan handla om Johns design på alla möbler jag hittar. Gud, jag tycker det här var jättefint. Jättesnyggt var det älskling. Design, rea design. Va? Rea design. Rea design. Limited edition också Förstår. eller? För det finns bara en. Förstår. Så, jag blev ju helt kär i det där vardagsrumsbordet. Så nu har jag typ köpt det. Eller jag har sagt till John att okej, jag går en vända på stan innan jag bestämmer mig. Men jag har typ redan bestämt mig älskling. Jag vill att vi köper det. Nej, John, nej du ska inte fundera älskling. Vi ska ha det bordet. Det är jättefint. Det är det 3:e bordet. Du brukar dock säga till mig så här att du kan få bestämma för det blir alltid bra när du bestämmer. Så brukar du säga. Inte nu. Varför det? Den är låg. Men ett lågt soffbord brukar man ju ha. Det här var lägre än låg. Nej, det är den inte. Den blir jättebra älskling. Men vi tar en liten runda och så går vi tillbaka. Så gör vi. Alltså jag kan säga så här, jag är tröttnat på att handla kläder till mig själv. Nu handlar jag nästan bara kläder till John eller till bebis. Mycket roligare. Nu ska John först prova jobbkläder, vilket inte är jättekul, men han måste ju ha det också. Oj, du handlar. Förstår. Nu tar vi en liten snabb in till, ska vi gå till den där butiken och kolla smycken? Ja. Det. Vi älskar att jag bara, kan vi inte gå och kolla lite smycken John? Jag älskar att jag för en gång skulle ha varit med John och att kolla på smycken. Men då var den stängd. Fan är oddsen. Yes! Ja, eller hur? Du kände så va? Fy fan. Men vet du vad älskling? Eftersom den var stängd nu så kan vi nästan se det som att vi har sparat pengar. Det är därför vi ska köpa det här vardagsrumsbordet. Okej, då går vi till Bonti på NK och kollar om det finns några gulliga barngrejer. Jag blir knäsvag. Alltså jag blir knäsvag. Min livmoder skriker just nu. Gravidhormonerna skriker. De hoppar och spritter och spratter älskling när jag ser en sak. Vet du vad det är? Ja, det är dig. Men vet du vad det är med? Där. Nej men alltså kolla. Snälla, tänk dig vår lilla prinsessa ska ha en sån här. Vackla knäna. Nej men alltså tänk, den här ska stå bredvid din cykel, förstår du? Hej. Alltså förstår, nej men alltså gud jag blir så knäsvag nu så att jag vet knäna. inte. Vad pratar Knäna han om? vacklar. Han bara vackla knäna, vad pratar han om? Jag vet inte längre. Knäsvag. Ja, jag blir knäsvag. Vacklar. Glöm honom, vi går in i butiken. Nej men alltså jag orkar inte. Allt är så gulligt. Nej men kolla älskling till Spanien i sommar. En liten baddräkt. Men så snälla. Wow. Det här är den sängen jag har tänkt att vi ska ha. Om vi inte ska ha en sån här baby crib. Eller heter det baby crib? Ni vet som man kan sätta på vår säng. Men att den ändå ligger i en egen säng. Är det det? Är det det? Vad du kan älskling. Bara en sån sak. Kan så mycket. Och det här är skötbord. Är det verkligen skötbord? Jo det är det nog förresten. Det här är en matstol-ish. Nej men alltså gud, jag blir så knäsvag när jag ser allt det här. Åh herregud, alltså nu spritter det igen. Nu sprattar det här. Jobb. Jag är snäll att du känner, när du går runt här nu, kände du så här. Vad hände med mitt liv? Nej, stackarn älskling. Nej,
Du tycker väl det här... Alltså, tycker inte du att det här är mysigt? I'm locked up. They won't let me out. Men hallå, tycker inte Det är det klart är det är mysigt? mysigt. Ja. Nu kommer vi hit igen, älskling. Till barnvagnarna. Här var ju Bugaboo. Och sen finns säkert Cybex här någonstans. Nej, det kanske inte var. Bugaboo. Där är Cybexen, älskling. Ska vi kolla på den igen? Gud, nu måste vi kolla här. Du är så sexig med den här vagnen, älskling. Losing down the street in my 6 fold. Ja, okej. Jack in the... Kan du inte låta den? Nej, vet du vad? Testa vagnen bara. Dålig text. Ja. Det är inte lämpligt. Nej, men jag testa vagnen bara. Koncentrera dig på det. Oj, vad sexig du är med den där. Gud, nu blir jag knäsvag igen. Oj, älskling. Wow. Du, jag tycker kanske helsvart var fin alltså. Men jag är mer av en roséguldgrabb, du vet. Jaha, jag fattar. Hjälp. Det är också fint alltså. Den med rosé och brunt eller helsvart. Fast helsvart funkar till allt. Det är det som är grejen. Jag tänker att vi tar nästa vlogg och kollar med vagnar. För jag vill verkligen testa Bugaboo igen och se. Och sen mäta de här till hissen. Ska vi ta måttet på den här och mäta i hissen när vi kommer hem? Kan du ta en bild på måtten då? Så kollar vi och så tar vi en riktig så här gå och shoppa för baby. Om typ 2 vloggar. Det gör vi. Eller om typ en vlogg. En vlogg kanske. Vi kanske bara ska göra det i nästa vlogg och gå och shoppa för bebisen. Det låter bra faktiskt. Jag ska kolla den här lilla söta lilla haklappen. Gullig va? Den här var ju också söt. Men en sak jag har lärt mig är... Kinsa sa det till mig. Man vill aldrig ha fötter på bodysar. För det blir både varmt och trångt. Så hon bara aldrig fötter. Alltid öppet. Det är en sak jag har lärt mig. Jag ska bara snabbt in på 7-Eleven. För jag glömde att säga det. Att 7-Eleven har en så... Alltså jag älskar ju korv med bröd. Älskar korv med bröd. Men det har ju varit min stora sorg att jag inte kan äta det eftersom jag inte äter fläsk eller jag har inte gjort det på 10 år. Inte för att något religiöst skäl utan bara för att jag inte gillar det. Men de har världens godaste vegetariska korv. Alltså jag går in här ibland bara för att köpa korv med bröd. Alltså det är så jävla gott. En vegetarisk. Men vet du vad, jag tar den här grillkorven istället då. Nej! Den är så poppis. Ja, jag har sålt en hel Du driver. Men så det enda du har kvar är vegansk chorizo. Men jag testar den då. Okej, grillkorven var bättre. Men chorizon duger. Han tyckte den var jättebra. Grillkorven är dunder. Alltså den smakar precis som vanlig grillkorv. Chorizon var... Men den var okej. John, sluta! Du kommer åka hem själv alltså. Nej, jag ska köpa bordet nu. Sluta John, jag kommer faktiskt inte bråka med dig om det här. Nej, jag är faktiskt... Nu börjar jag... Du, lägg av! Sluta Nej. nu! Nej, du har Men vadå beställt 3 nej? olika bord. Nej. Vadå nej? Jag sa nej. Kom! Släpp mig, det räcker. Nej. Jag kommer gå och göra det i alla fall. Nej. Jo. Du kommer åka hem själv. Ja, då åker jag hem själv. Då gör jag det om det är så det är. Om du inte kan vänta på mig så åker jag hem själv. Absolut. Trevligt avslut på den här dagen. Ja, verkligen. Så blir det. Så, nu var det ju bara några steg upp till rum 21. Vänta till imorgon. Nej, älskling. Jag vet ju att jag vill ha bordet. Nej, du vill ha det andra bordet och den innan det. Vilket andra och bord? mattan som du också har beställt. Ja. Som du inte ska ha längre. Men det är ju inte för att jag inte vill ha den, det var ju fel mått. By the way, jag säljer faktiskt 2 mattor för vi har beställt fel mått. Så vi har den här från Layered. Jättefin i så här mullvadsfärg. Det är den jag har haft nu när jag åt frukost och sånt där som ni har sett. Men den är tyvärr lite stor, det är 250 x 350. Och sen beställde jag en till för jag skulle beställa annat mått. Och då var det en kräm, den heter White Dot från Slipo. Också en ullmatta som är liksom lite mönstrad, den är typ lite vävd eller vad man säger. Ni kan se den här. Den är 200 x 300. Så om någon av er vill köpa så är det bara att säga till. Jag kommer ju också sälja de här 2 borden som vi har i vardagsrummet. De säljer jag också. Jag köpte dem på Zara Home för typ 2 veckor sedan. Så de säljer jag nu också. Så det är först till kvarn. Och skriv på DM om ni vill ha något. Inte i kommentarerna. Skriv på DM på Instagram. Nu är vi hemma och jag säger bara så här.
Gissa vem som fick bestämma vem som vann. Jag. Nej, Kör. vi köpte ju bordet. Du sa att du skulle åka hem. Du surade i onödan. Bara för att du är gravid, annars hade jag lämnat till det. Vet du vad? Det kommer bli jättefint med det här bordet. Det är därför. Ja. Man gentleman. Men hallå, jag tänkte att vi kan köra det här spelet lite om. Jag kommer ställa lite frågor till dig nu och så ska vi svara, okej? Lojsan och Hanna har ju släppt ett nytt kortspel. Och det är så här couples edition. Nu jävlar, nu smäller det. Skulle du vilja testa en sex- eller swingersklubb? Absolut inte. Ska vara där med massa gamlingar. Nej, vi kan vända på det. Vill du testa med massa unga? Nej, absolut. Som att det skulle vara anledningen. Men när jag tänker swingersklubb så tänker Alltså, jag vänta, va? bara gamlingar. Men okej, men vi tänker att alla är 25. Jävligt tajta och snygga. Älskling, jag har den bästa av de bästa. Nej men jag börjar tveka när du svarade så. Ska jag vara med gamlingar? Men jag tänker så, swingersklubb i mitt huvud. Okej, men du säger ju. Det är unga. Jag sa dig. Du vill inte? Nej, Men du måste ju svara. Men jag har dig. Så Okej. katt. Okej då. Tight. Man vet ju vad man tänkte. Tycker du att vi ska ha mer ögonkontakt under sex? Tycker vi har ganska mycket ögonkontakt. Förutom idag. Jag blundade ganska mycket idag, va? Vem tänkte du på? Ja, någon annan ung, fräsch, tight kille. Nej men det tror jag, vi har mycket ögonkontakt. Ja. Du brukar titta på dig sånt väldigt mycket bara. Ja, ni fattar. Soulgazing. Oj! Är du öppen för att bjuda in en främling till vårt sovrum? Absolut inte. Inte? Vad ska man främling till? Nej men inte. Men vadå, det kan vara en kompis också. Nej tack. Inte? Du vill inte ha någon, du är en extra tjej typ. Nej, jag är nöjd älskling. Är du säker? 100%. Okej. Vänta. Du ställer mig frågor. Okej, du då? Jag ska sätta mig, put me on the spot. Vilken har varit ditt bästa ligg? Nej, inte det. Vilket har varit vårt Bästa ligg. Men gud, vi har alltid bra ligg. Det är den. Du? Ge mig en lapdance. Nej men det tror jag inte du vill. Det vill. Aha. Älskling, nej! Nej! Älskling, nej! Nej! Var den bra? Vi kan jobba på den. Vi kan jobba på den, va? Det var det jag sa, du ville inte ha en sån här. Nu är det min tur att ställa en fråga till dig. Har du, ja! Det här vill jag fråga dig. Har du lust att kolla på porr ihop? Jag håller inte så mycket. Nej, du gör inte det. Det har inte aldrig varit min grej. Så vi ska inte kolla ihop? Fan, vi behöver inte det, älskling. Nej. Okej, du får köra nästa. När tycker du att jag är som sexigast? Men gud, dina frågor handlar bara om dig. När hade vi det bästa sexet? När tycker du att jag är så sexigast? Säg det till Hanna. Jag tycker du är som sexigast typ när du bara är. Alltså typ när du bara är hemma, går runt i dina mjukisar, så len och här. Vet du vad, jag tycker du är sexig hela tiden. När insåg du att du var kär i mig? När jag insåg. Tänk typ den kvällen vi träffades, vi hade sex. Och efter det har vi typ suttit ihop. Eller vi har suttit ihop. Ja, men när insåg man, när fick man det här? Aha. Jag fick nog det typ, alltså efter att vi hade hängt typ 2 veckor. Nej, 1 vecka kanske till och med. Då insåg jag att bara så här, kanske när jag åkte till Öland först. ja men det är ju typ 2 veckor efter. Ja. Ja, kul. Skulle du vilja få smisk eller smiska mig när vi har sex? Du smiskar mig lite. Förstår. Men du vill inte att jag smiskar till dig på rumpan? Nej. Nej, vet du det? Skönt att man kan vara så klar med varandra. Det här spelet hjälper ju verkligen på många plan, älskling. Vad beror de flesta av våra bråk på? Att vi är envisa båda två. Skulle jag säga. Vad tycker du? Kan inte du sätta det här? Varför sitter du bakom mig? Sätt det här. Att du är envis. Jag är envis. Ja. Vet du vad? Du är lika envis som mig vill jag bara säga. Och det vet du. Jo! Jag är en snäll fisk. Ja, du är snäll, men jag är också snäll. Inte envis. Okej. Händer det att du blir svartsjuk om du ser att jag pratar med någon som du tycker är attraktiv? Om han är katt? Nej. Du hade aldrig blivit svartsjuk, Nej. men du hade velat komma dit och visa att så här, det är min tjej. Så är det. Det är min aura, det är min naturliga aura bara. Åh herregud. Men jag hade inte hävdat mig. Men... Alltså gud, vi måste nog spela det här. Vet du? Så hade Vi kan, om ni vill så kan vi göra en hel video, en mukbang typ när vi sitter och svarar på de här frågorna.
För det hade faktiskt varit jävligt roligt att svara på. För nu måste jag börja förbereda maten för att John ska iväg och träna och jag ska börja förbereda maten för vår myskväll. Så vi kan svara på mer såna här frågor i en blogg om ni vill ha en dedikerad video där vi svarar på de här frågorna. Typ som en mukbang. Vill du filma sextid? Om jag vill filma en sexvideo? Ja. Nej, det har jag inte tänkt. Vill du? Det var inte min fråga. Hörrni, nu börjar det alltså bli kväll. Jag ska göra ordning lite middag till mig och John. Och jag tänkte att vi skulle ha lite mys hemma ikväll. Så jag har köpt hem, kolla på det här nu. Färska räkor, skagenröra, vitlöksbröd, aioli, charkegrejer till John, greksallad, oliver. Och sen har jag beställt hem massa tapas också. För vi var lite så här ikväll. Gud, ingen av oss visste vad vi var sugna på. Men då tänkte vi så här, vi tar typ lite av allt. Så blir det bra helt enkelt. Så nu ska jag bara sätta på ugnen här. Då kan vi stoppa in vitlöksbröden. Men jag tänkte så här, ni vet själva när man inte är sugen på något så här specifikt. Då är det bra att bara så här, vi gör lite av allt. Och sen har jag köpt massa godis, givetvis. Från Baronen, Ica-Baronen. Och sen har jag även köpt hem glass, maränger, grädde och nougatsås. För jag tänkte att vi ska göra marängswish. Men vi gör ordning här så att det blir lite mys. Okej, så jag beställer lite quesadillas, någon friterad kronärtskocka med ost, oxfiléspett, räkor, skagenröra, oliver, greksallad, chark, potatisar och räkor i vitlök. Och eftersom jag längtar efter ett glas vin och jag inte kan dricka det, obviously, så har jag nu köpt hem lite päronsider. Så det får duga den här kvällen. Herregud, jag håller på för fan att glömma det viktigaste, vitlöksbröden. Nej, jag är inte arg. Jag vill bara säga en sak, du har världens bästa tjej. Ja, sanning. Alltså förlåt mig, men du har ju världens bästa tjej. Sanning. Kommer hem från träningen till det här. Det är en riktig wifi där. Det ska gudarna veta. Ja, det finns ingen plats att ställa de här vitlöksbröden på, så jag ställer dem här, älskling, på soffkanten. Du, kan du hämta papper? Så att vi får inte pilla med några fingrar av räkorna på soffan. Fy fan. Så hämta det. Nu börjar myskvällen.